Den här lektionen tänkte jag berätta lite om stråken, om dess olika delar och lite problem som kan uppstå med den. Stråken består av 4 stycken huvuddelar kan man säga. Du har stången och alla längst upp här i samma stycke så har du spetsen. Och spetsen är den ena änden där stråkens tagel, det här håret, sitter fast i. Och den andra delen har jag då nämnt och det är ju just taglet på stråken som är den kanske viktigaste delen. Här nere har vi stråkens frosch som är den andra änden där taglet sitter fast i. Och froschen sitter fast i stången med hjälp av en skruv. Vi ska ta isär här så vi ser lite tydligare hur det ser ut. Här har vi då skruven och froschen. Och uppe på froschen så sitter här muttern där skruven håller fast hela froschen. Om skruven börjar gå lite trögt eller på annat sätt kärva så kan det vara bra att smörja den. Och det gör vi med vanligt smörfett. Vi har på lite lagom så här på gängorna. Torkar av överflödet. Och sen går skruven mycket smidigare. Och stråken är lättare att spänna upp. Taglet är kanske den mest känsliga delen på stråken och samtidigt den viktigaste. Om tagelstrån börjar lossna, som det har gjort här, det har gått av i ena änden, så är det väldigt, väldigt viktigt att man inte drar bort taglet uppåt eller ifrån spetsen, utan antingen klipper av det med en sax eller också att man tar tagelstrået och drar det på det här sättet uppåt. Då går taglet av i den här kanten här uppe. Och det är väldigt, väldigt viktigt därför att taglet är bara fäst med en knut som ni ser här i bild. Inuti, som sitter fäst inuti spetsen här med endast en kil. Det är väldigt, väldigt viktigt att man inte tar på stråkens tagel med händerna eftersom vi alla har lite fett på fingrarna. Och om det kommer fett på stråktaglet så fäster inte hatchet. Om taglet skulle gå av mitt på stråken så är det antagligen pälsängel, ett litet djur som har varit framme och ätit. Och om man har fått det så måste man klippa av taglet, kasta det och få stråken omtaglad eftersom detta kan sprida sig. Och det är utav den anledningen det är väldigt, väldigt viktigt att man dammsugar ur sin fjollåda med jämna mellanrum.